Vi är alltså här idag för Haralds skull, kan man säga. Ja, det är väldigt bra det. Ja, visst är det. Och jag ska presentera Harald ganska så långt, tänkte jag. För Harald har gjort väldigt mycket. Och därför börjar jag helt fräckt med att presentera mig själv, eftersom det är kort. Jessica Schiefauer heter jag och jag är ungdomsboksförfattare och är samtalsledare för detta idag. Och min senaste bok heter Pojkarna. Och det är vad jag tänker säga om mig. Och sen ska vi då berätta vad Harald har bakom sig. Jag har någon lysbild, jag har någon sån slides som kommer med familjeting och sånt etterhvert. Ja, ja, så det blir ända från födseln och blöjbilderna och studenten och ja. Det var synd att jag tog inte med det, utan jag fokuserade på det litterära. Okay, Harald. Var det fel? Nej, men vi får göra det. Okej, okay, ja. 11 romaner sedan 95. I princip har du kommit med en roman varje eller vartannat år. Jag är gruvligt avundsjuk på denna produktion, kan jag säga. Nästan alla dina romaner är prisbelönta med ett eller annat pris. Tredje romanen, Avig på svenska, Vrängt på norska, va? Fick Bragepriset, ungefär motsvarande Augustpriset i Sverige. Likaså fick den åttonde romanen Yatzy. Utöver det har du skrivit massor av noveller, du har skrivit flera filmmanus och även varit ena hälften av en teknoduo som hette, kan du säga namnet på norska? Subgud. Ja, jag hade ju då sagt Subgud, så det var ju tur att jag inte sa det, för det låter ju jättelöjligt när man tänker efter. Fem romaner är översatta till svenska och varav fyra är översatta på Kabusa förlag. För länge sedan så kom den boken som heter Bränd på svenska. Men de som har kommit ut på Kabusa ska vi dra här med svenska titlar. Det är Avig, det är Yatzy, det är I tomma luften, Allt annat än pensum på norska. Heten på norska, ja. Och i augusti 2012 har nyss kommit, eller kommer strax, jag vet faktiskt inte riktigt vilket, så kommer boken som heter Ska bara dö först. Och på norska så heter den Giltig frånvaro. Ja. Det är jag måste säga lite om det då. Ja. Bara sån. Först så är det väldigt koselig att vara på en internationella scenen, i och med att vi kan ju inte vara mindre internationella än det vi är akkurat nu. Men allikevel så är det ju lite, för mig så är det ju något av det allra gøyeste, i och med att Norge och Sverige är så tätt med det. Så är ju det något av det gøyeste som kan ske då. För en författare är ju att texten kommer ut. Och det som är så otroligt bra för mig då är ju att den boken nå, som då heter Gyldig fravær på norsk, den heter egentligen Skal bare dø først på norsk. Ja. Men den handlar om fem ungdomar som är innestängt på T-banen och så sker det en explosion. Och den var färdig skrevet då allt skedde i Norge 22 juli. Som gjorde att det var ju en slags sån kollektiv psykose för alla i Norge, oavsett var man var. Och så plötsligt tänkte jag efter 2 dagar, den boken kan vi ju aldrig ge ut. Den kommer ju allt jag har jobbat med nu. Det var en väldigt egoistisk tanke då. För jag tänkte att det är trist allt som har skett, men det var ganska färt att jag hade skrivit en bok som heller inte kunde ges ut. Så är man ju. Och så tog vi en runde på det då. Och så blev vi eniga om, läste vi den på nytt med tanke på det som hade skett. Och så mente mina förläggare och min redaktör att vi skulle ge den ut uansett. Men titeln Skal bare dø først. För mig så handlar det om en tenåring som sitter och spelar data. Och så säger du, nu måste vi dra, och så säger han nej, vänta, jag ska bara dö först. Ikke sant? För att bli färdig med spelet. Så det var en slags lätthet då i den titeln. Men det föltes kanske rart när vi har haft en situation i Norge hvor 60 ungdomar har blivit skutt, så ska man ha en titel som heter. Du menar alltså att titeln var för lättsam? Alltså den kändes för... Nej, den var för mig då jag hade titeln var den lätt, men den kom efter det som hade skett 22 juli, så föltes nog förlaget att det inte var en bra titel att ha. Hvis man tolker det feil, så kunne det føles veldig rart, eller feil. Og da måtte vi ty til nest beste titel. Så det på svensk, så kunne vi da ha den beste titlen. Eller ja, så ville de ha den beste titlen. Da. I Sverige har detta inte hänt. Det har hänt nära oss i Norge, men det har inte hänt i Sverige. Så det, var en seger lite grann att få återta den titeln, alltså, som inte gick att använda i Norge. Ja, jag syns det var väldigt fint då.
Giltig frånvaro är visserligen också en väldigt bra titel, för alla de här ungdomarna skolkar ju från skolan eller kommer för sent eller är inte med på det rätta tåget. Det är tåget som hela klassen egentligen ska åka med, utan alla ungdomarna som är med i berättelsen hamnar på fel tåg för att de har frånvaro. Giltig eller inte giltig, där får ni läsa boken. Det är en fruktansvärt spännande bok, kan jag säga. Det är sant. Det är sanning. Vad vill du prata om nu, Harald? Nej, vad är vi pratar om? Alltså, nej, jag är lite osäker. Ska jag sätta igång någonting? Gör det. Jag har läst dina fyra romaner som jag vill sätta på svenska. Och jag tyckte för det första oerhört mycket om allihopa. Och jag upplever dem som väldigt modiga i sin form. Och då funderade jag väldigt mycket på hur ser en ungdomsbok ut i Norge? Eller hur är schablonbilden av en ungdomsbok i Norge till skillnad från i Sverige? Och anses dina böcker vara... I Sverige anses de vara modiga eftersom de är ganska så öppna, ganska kryptiska, svåra teman med unga människor som bär väldigt stora, svåra känslor som egentligen man tänker att man inte borde kunna bära i den åldern. Men vad tycker man i Norge om dina böcker? Jeg tror... Da jeg begynte å skrive, så ante jeg jo ikke hvem jeg skrev for. Jeg skrev for meg selv. Altså, den eneste jeg tenkte på når jeg skrev var jo hva jeg hadde lyst til å skrive. Så da jeg leverte min første roman på norsk, da, så leverte jeg på norsk avdelingen rundt i hele Norge, og ble selvfølgelig refusert. Ingen ville jo ha min bok. Og så skrev jeg om og forandret og holdt på. Og så kom jeg til et forlag hvor jeg hadde en dialog, da, som heter Aschehoug, som er da mitt forlag. Og så jeg trodde kanskje at de var interessert i den. Så fikk jeg plutselig høre av en venn av meg som jobbet som sekuritasvakt for William Nygaard. Forleggeren i Aschehoug ble jo skutt. Så derfor så var det veldig strenge på grunn av sataniske vers. Salman Rushdie. Han ga ut den, og han ble jo skutt og overlevde. Men da var det veldig strenge sikkerhetstiltak, og en av disse sekuritasvaktene, han bodde jeg i gang, vi hadde samme oppgang i Oslo, så kom han til meg og sa, hva synes du om at din bok går fra voksen til ungdom? Sier sekuritasvakten på forlaget. Det var ingen redaktør som ringer og spør, du, sekuritasvakten på forlaget kommer og forteller meg det. Så sa jeg, altså jeg var jo 24 år, og jeg hadde aldri gitt ut noen bok. Jeg ville jo bare at det skulle bli gitt ut bok. Så jeg sa jo, det er samme for meg om den kommer ut på i kokebokavdelingen, liksom. Samme for meg, så lenge jeg får gitt ut bok. Og da ble den antatt da som en ungdomsbok. Og i utgangspunktet så ante jeg jo ikke hvem jeg skrev for. Jeg hadde jo ingen idé om hvem jeg skulle skrive for. Og jeg kom jo da inn i en avdeling på Aschehoug forlag, som da hadde Jostein Gaarder. Hva heter han på svensk? Forstår du hvem det er? Det er han som har skrivit Sofies värld, og det er en bok som de fleste kjenner til. Og det var en veldig spesiell tid da, fordi at da var jo kanskje et år eller to år etter, så var det verdens mest solgte bok, og det var en ungdomsbok. Så du kom jo inn i et forlag hvor du følte at på en måte alt var mulig. Så da jeg, og den var gitt ut på ungdomsavdelingen, så da min bok ble antatt på ungdomsavdelingen, jeg trodde ikke at det var Sofies verden, men jeg tenkte at det var helt ok. Så jeg dro inn i ungdomsavdelingen og ble der. Og sen når boken kom ut da, møtte sine lesere? Ja, det følte jeg. Jeg følte at jeg hadde masse lesere, men jeg brukte kanskje i hvert fall 6 bøker på å akseptere at jeg skrev for noen der ute. Selv om jeg fikk masse respons og fikk masse tilbakemeldinger og solgte bøker, så brukte jeg veldig lang tid på å tørre å tenke at noen leste. Var det når du vel forstod at du var veldig lest, var det en positiv innsikt, eller var det lest? Nei, det var ikke noe positivt i det hele tatt. Da skrev jeg 3 bøker som var veldig, veldig rare, eller konstige, som heter på svensk, fordi jeg tror jeg syntes det var veldig skummelt å ta det helt inn. Altså, jeg syntes det var skummelt. Skummelt. Kan vi få en översättare, en norsk översättare? Skummelt.
Läskigt. Ja, det var läskigt. Ja. Okej. Okay. Det är min översättare då, så det är bra. Läskigt. Jag tyckte det var läskigt att tänka att någon skulle läsa det jag faktiskt satt och skrev, även om jag hade sålt på det tidspunktet massa böcker och allt, så liker jag att skriva och nu förhåller jag mig till läser. Jag är väldigt klar över att det finns en läsare nu. Nu har jag accepterat det. Men jag syns fortsatt det är läskigt att se för mig akkurat den personen, akkurat det människa som sitter och läser akkurat min bok. Och jag tror det är väldigt bra för mig att jag inte tänker på det. Och jag har sagt att jag ska sluta skriva för ungdom när mina barn blir tenåringar. Men det klarte jag inte. Så nu har jag egna barn som ändrar upp med att läsa mina böcker och kommer och spör mig spörsmål om min egen text, och det är ju det är läskigt. Det kan jag det förstå. Ja. Jag har en tvååring hemma. Det är många bara år vänt kvar tills mina barn ska läsa mina böcker. När de ska läsa pojkar då får du mycket spörsmål. Fy fan, ursäkta svordomen, men det då kommer jag ha mycket. Då måste du ringa till mig. Så... Ja, det får de nästan göra i så fall. Vad tänkte jag på? Jo, nej, men för det första är det jätteintressant, för att bara för att dra en parallell. Väldigt stor samhörighet med ditt författarskap. Jag kände att du vågar göra sånt som jag hoppas våga göra i framtiden. Och du har väldigt öppna slut. Och det har jag också haft i alla mina böcker. Och jag hade precis samma resa, måste jag säga. Jag blev refuserad och refuserad och refuserad. Och sen kom inte en Securitatsvakt utan faktiskt en förläggare och sa, vad skulle du säga om det här blev en ungdomsbok? Så jag känner igen det så väldigt väl. Och jag var också precis i den situationen att jag drömde faktiskt en natt att ett förlag ville ge ut den som en tysk pekbok och kokbok kombinerat. Och jag blev så glad att någon ville ge ut den, så jag var nästan beredd att gå med på det i den här drömmen. Så jag kommer ihåg precis den här känslan, och efteråt hur man sen börjar fundera på, vem är det som ska läsa detta nu? Har jag skrivit den för den målgruppen? Och jag jobbar också hela tiden med att försöka att skita i vem som ska läsa. Om vi ska återgå till teman i dina böcker, för jag upplevde att det fanns ett... Men du sa något om att våga först. Ja. För jag tänker att ungdomar är ju egentligen extremt konservativa människor. Konservativ, vad är det på svensk? Ja. Konservativ. Alltså, man tänker inte att ungdomar är så jävla fria och de gör allt möjligt. Nej, de är ju egentligen ufattligt konservativa och ufattligt på måte upptatt att ting ska vara akkurat på den och den måten. Väldigt många är det. Så jag tror att hvis man skulle förhålla sig till vad ungdom ville ha, så vill man egentligen skrevet väldigt tråkiga böcker. Inte för att ungdom är tråkiga, men hvis man skulle förhålla sig till det man trodde de ville ha akkurat nu, så ville man skriva ett väldigt tråkigt. Det vi prövar att göra då, som det du gör, det är att skriva de böckerna de inte visste att de ville ha. Precis. Så du skriver den boken som den ungdomen, han eller hun älskar ju din bok, men han visste det inte, eller hun visste det inte för hun började att läsa det. Kanske hun till och med läste med lite skepsis. Och att när någon kommer till mig då, unga människor, och säger, du skriver så rara böcker, konstiga böcker, du skriver så konstiga böcker, så för mig så är det det bästa komplimangen jag kan få då. Jag syns det är ett fantastiskt komplimang. Jag har inte lust att skriva böcker sånt som alla andra. Alltså, jag menar inte att jag är så fantastiskt unik, men mitt mål är inte att skriva en bok som alla ungdomar ska lika eller alla vuxna ska lika. Jag vill ju skriva en bok som träffar någon då väldigt hårt och som kanske är den boken som de inte helt visste att de kom till att lika då. Så det att på måte ha en tröskel, att man har en tröskel när man ska in, en dörrtröskel när man ska in i boken. En tröskel. Ja. Mm. Självklart skulle man önska att alla böcker du bara sklir rätt in i det, men för mig de bästa böckerna, den bästa musiken är de som har en tröskel då. Det ska finnas ett motstånd alltså. Det ska du inte ha en liten insats för att komma in. Och detta är säkert fel i förhållande till all sån få ungdom till att läsa. Man ska lägga det så lavt när man bara kan då, för att de så bara, man ska ha allt det ungdomar önskar så att de ska börja läsa en bok. Men för mig så tänker jag att de tingene jag har ett starkast förhåll till av litteratur och musik som är och film, det är ofta de tingene som har en liten tröskel att du må in och kämpa lite, men när du först kommer in då, så är det väldigt bra. Jag tror att du har helt fel, fast helt rätt. Nej, men du sa så här.
Det är antagligen inte på det viset som man får ungdomar att läsa. Om man ska prata om, det är många läsinsatser. Men ja, alltså man försöker att tänka, vad vill tonåringarna ha? De läser mindre och mindre, aj, aj, aj. Men jag tror att precis de böckerna som har motstånd, som kräver någonting av sin läsare och som säger till en yngre läsare, jag vet att du klarar det här. Jag tror att det är de böckerna som sätter igång läsintresset. Varför sätta sig ner och läsa någonting som man rinner igenom som ett vatten? Då kan man lika gärna titta på TV5. Då kan man titta på skräp-TV eller göra något annat som är underhållning som man bara kan konsumera och sen går man därifrån och man har inte tänkt en enda ny tanke. Men litteratur som har motstånd, det sätter igång någonting. Så jag tror att det är läsfrämjande, en insats för ökat läsande, att våga skriva sådana böcker. Och jag tycker att det är fruktansvärt viktigt att det görs. Och nu touchar vi ett annat ämne. När jag läste på din hemsida så läste jag ett uttalande, får man nästan säga, som du hade gjort, som jag tyckte var, det var också så här: tack Harald, jag tar det här uttalandet och skriver upp det ovanför mitt skrivbord och tittar på det varenda dag. Och det var när du skrev, eller säger, jag hatar budskap. Och jag tycker att det är stört skönt, men du får gärna gå in i det lite mer. Är det budskap det heter på svensk också? Ja. Ja. Det är ju väldigt präget av sån typ av skoleläsning då. Att när man skriver ting för unga människor så får man väldigt ofta väldigt många goda spörsmål. Hur mycket tjänar du och vad är din favoritmat och sånt. Men man får också en del väldigt rare spörsmål som är, vad är budskapet? Kan du fortälla vilken synsvinkel boken är skriven i? Alltså det kommer en rikke spörsmål som är för mig väldigt skole orienterat då, nämligen att detta med budskap som är på något sätt slutten på en sån litteraturanalys då som man måste göra på skolan. Och visst jag går och ser en film eller läser en bok så är det inte alltid att jag är så väldigt upptatt av vad budskapet är. Vad är budskapet liksom då, som det ska vara två streker under svaret, att det ska vara en facit då. Att väldigt många unga människor läser med tanke på att det ska vara en facit, för i vart fall tidigare nå kan hända ting förändra sig lite, men tidigare var på något sätt läsning var väldigt nytta, att man skulle läsa fördi man skulle bruka det till nå. Och jag tänker och de värsta böckerna jag vet om, det är böcker där jag lär nå. Jag hatar böcker där jag liksom ska lära nå. Så nu är det 50 sidor om konstmaling i Italien på 1800-talet och sånt. Jag hatar det. Men jag lär ju massa av de böckerna jag läser, men jag hatar såna smarta flinke böcker där du ska liksom lära en massa ting om ett land. Så därför så hatar jag budskap. Jag hatar att människor ska tänka att det är ett svar, att det är finns en facitsvar på ett konstverk då. Och därför så har jag på något sätt jag accepterar att folk gör analyser och letar efter budskap, för när jag ser en film så händer det ju att jag prövar att finna ut av vad de menar. Men jag fraskriver mig rätten eller fraskriver mig det att jag tränger och si vad det är. Jag vill inte si vad det är. Jag kan si något om story, jag kan si något om tema, jag kan si något om utveckling, men akkurat budskap, vad är budskapet? Det jag hatar budskap. Men för frågan är ju som författare, jag känner ju inte att jag vet någonting själv av mina eventuella budskap. Vet Nej. Du någonting? Alltså, är det att du inte vill svara på frågan för att du vill att det ska uppstå själv i läsaren? Eller är det så att du helt enkelt inte tänker i termer av budskap? Det är väldigt olika när vi skriver film och när vi skriver bok, så känner jag det är väldigt, väldigt, väldigt olika. Alltså när man jobbar med film så plockar man det på något sätt så från varandra. Man bearbetar, alltså man förbereder texten så enormt som gör att till slut så må man nog vara mer bevisst på vad man ska fortälla. Men när man skriver en roman så känner jag att det för mig är ett experiment. Jag vet inte alltid vad det är. Jag forskar i något, i språket, i en tematik, i en historia. Det är ett forskningsprojekt. Så jag skriver ju varje bok 10 gånger. För jag testar ju ut ett experiment många gånger också för jag är förnöjd med vad det blir. Men för mig så är att skriva en roman är ett forskningsprojekt. Det är på något sätt ett schema. Och det är det som är så fantastiskt, i alla fall när jag är vant att jobba med film, så är det extremt schematiskt, extremt med vändpunkt och sekvenser, och efter 12 minuter sker det och efter 15 minuter sker det, och min fru och jag, vi kan inte gå på kino på i biografen, vad heter det på svensk, biografen? Biografen. Vi kan inte gå i biografen längre för jag sitter ju med hodelykt.
Och när jag är på kino och noterar då alla vändpunkterna och allting. Och när vi hon har sett en fantastisk film då och den hon gråter och detta är världens bästa film och så när jag säger det var helt fel vändpunkt. Alltså det vändpunkten kom ju det kom 20 minuter för sent och det var ju ingen det var ingen åttonde sekvens. Alltså det är ju helt lattligt att laga en film utan åtta sekvenser. Så självklart jag ödelägger hennes filmupplevelse för ja, det gjorde du verkligen. Det får du sluta. Skriva en film är ju extremt hantverks mässigt då. Och därför så är det så fantastiskt att skriva roman. Att väldigt många av de jag känner av norska författare som skriver bägge delar, de skriver efter de har börjat skriva film så skriver de konstigare romaner. Inte mer schematisk för jag tror att de är så lycklig. För exempel Erlend Loe, en av mina kollegor då, som skrivit massa filmmanus och skrivit massa romaner. Hans romaner blir ju bara konstigare och konstigare på ett vis. Ja, det stämmer. Ja. Och jag tror det är för att jag kan känna att du är så lycklig när du skriver en roman för du slipper att följa schema med en vändpunkt och sekvenser och de tingene där då. Så jag känner att när jag skriver en roman så är det i väldigt stor grad ett experiment. Det jag måste jobba med är att hålla de forskjellige ingrediensene da, i eksperimentet unna, ute. Så ikke man putter for mange ingredienser inn i eksperimentet, som jeg antageligvis gjør. Men det er liksom jobben da, å prøve å holde noen ingredienser inni, og så teste ut hvordan historien blir, og så se hva som kommer ut. Derfor så tenker jeg veldig lite i term av budskap. Jeg tenker veldig mye i term av eksperiment og prosjekt. Jeg har noen veldig viktige ledetråder og noen veldig viktige rammer, men budskap, hva jeg egentlig vil fortelle, det aner jeg ikke. Nu tänker jag. Nej, men alltså, två frågor har jag i huvudet och den ena frågan är varför, vem är det som har bestämt att romanen får lov att vara ett experiment men det får inte filmen? Det är intressant. Alltså, det finns ju massa experiment med experimenterande filmer för all del, så men det handlar också nog om trygghet då. När man jobbar med innanför sånt som i film så är det nog att man vet hur ting virker och läser film, de som läser filmmanus är idioter. Sant? De är ju inte vanliga människor, de är ju inte läsande människor. De ska ju inte läsa ett filmmanus för att sitta ner och hygge sig. De gör det ju för de ska se om det funkar. Allt handlar om ett filmmanus funkar, om de vill putta pengar i det, om de vill regissera det, om de ska få det upp och stå. Visst du sätter dig ner och läser en roman så är det ju för du har lust att läsa en historia eller lust att gå in i en roman då. Gå in i en bok som är en helt fantastisk upplevelse. Så jag tror det är något av alltså det finns ju massa experimentella filmer, det finns ju massa filmer som experimenterar med dramaturgi, alltså med experimenterar med hur man bygger upp en film och det finns ju massa klassiska filmer som inte följer detta schema helt slavisk, men väldigt många filmer följer ju en typ av schema på ett eller annat vis. Kanske man utsätter och man snur på någonting, men filmen i sin uppbyggning är nog lite mer konventionell ofta än en roman. Kan det ha, jag tänker jag, att det är flera personer som är med i en filmprocess. Att man måste kommunicera med alla andra som ska vara med och skapa den slutgiltiga produkten. Medan som författare så bestämmer man helt själv från början till slut i princip. Du tvingas att ha en enklare historia för det är så många som ska kommunicera den samma historien. När man lager film, det är så många som ska vara med och fortälla den samma historien. Så hvis den historien är väldigt komplicerad så blir det ofta mycket rot. Eller vad heter rot på svensk? Rörigt kanske. Rörigt, då blir det väldigt rörigt. Det är rörigt. För det är så många som ska vara med på en film, men så som du säger när du skriver en roman, det fantastiska med att laga en roman, du är allt. Du är rekvisitör, du är regissör, du är kameraman, du är ljudman eller kvinna. Du gör alla dessa funktioner är upp till dig och läsaren då. Och det gör ju att du har ju mycket större kontroll. Nu har det kommit fram två väldigt viktiga saker. Det första är, här har vi svaret på varför vi ska läsa flera romaner och se färre filmer, för det första. Det andra är, skriv en roman, det är en maktsituation som är utan dess like. Man får bestämma hela världen alldeles själv, eller hur? Alltså, ja, alltså jag satt i en filmmanusprocess då, i Norge, med en av, i hvert fall en av de allra största filmerna som skulle lages i Norge. Det var en adaptation av en väldigt väldigt stor norsk roman och jag hade jobbat med den i ett halvt år för att göra dem till ett filmmanus. Och så sitter jag sammen med regissören
heter det på svensk, regissör? Regissör. Regissör. Och så säger han, och vi diskuterar adaptationen, och så säger han, men romanen är ju den ultimata konstformen då. Sa han. Och så drack jag mig. Så tänkte jag, han hade så otroligt rätt, ska jag sitta och göra om en fantastisk roman som jag har läst och som jag syns är helt fantastisk, ska jag göra denna detta kompletta konstverket om till 8 sekvenser, 120 minuter, 3 vändpunkt, mittpunkt. Jag kände bara det var helt, det kändes bara helt totalt meningslöst. Den förlorade berättelsen, förlorade alltså så mycket på att bli instoppad i filmsystemet. Alltså det är ju någon annan som gör det nu då. Så de får det säkert till, men jag kände för min egen del att ska jag bruka massa min tid då på att göra om denna fantastiska boka, denna fantastiska romanen till ett annat format. Det kändes, jag kände att det var helt meningslöst. Jag ville låta den boka vara, och inte för att jag hade för stor respekt för den boken och jag vill inte, och det må inte ske, men för att jag kände att den är komplett. Denna boka är så fin. Det kan inte bli bättre än det som skrevs i romanen. Man kan gott laga en film och den kan bli nästan lika god, men den kan inte bli lika god som det som var. Men om vi återgår lite till det här med budskap, för det, eller icke-budskap, frånvaren av budskap. För då tänkte jag också så här, jag känner igen mig jättemycket i det. Jag blir skitstressad när någon frågar mig efter budskap, för jag får en känsla av att jag borde veta det, för det första, att jag borde kunna ge ett svar. Jag vill inte ge ett svar, jag har inte ett svar, precis som du också säger. Men däremot så har jag ju en väldigt stark ambition med att jag skriver en historia. Och det där, alltså hur tänker du kring det? Du jobbar inte med budskap, och du skriver också någonstans på din hemsida att du på ett sätt skifflar handlingen framför dig. Du skriver karaktärsbaserat, experimenterar med dina karaktärer, undersöker dem. Men varje roman som jag har läst av dig ger mig en känsla av att du har en stark ambition att visa någonting, inte säga något, förklara något, men visa något. Men hur ser det ut där för dig? Det är ju för att jag är den gale professorn som gör detta experiment. Jag har lyst att bevisa att det kan gå. Ikke sant? Når man lager ett experiment, så vill du ju bevisa något. Du vill ju visa att du får till något. Du får 3 stoff att reagera, eller 2 stoff att reagera och bli något. Och sånt sett så önskar jag ju enormt när jag sitter och skriver och visa att jag får det till. Så det är ju inte något att jag sitter och skriver och ja, det får gå hur det går och handlingen går sån och sån. Men ambitionen är inte på vägen av vad jag berättar, men ambitionen är på vägen av projektet. Att jag blir mer och mer upptatt av att en vär bok kan inte innehålla allt. När jag var yngre så trodde jag att en vär bok måste fortälla allt. Jag måste fortälla så mycket i vär bok. Jag måste liksom, nu känner jag mer och mer att du kan inte fortälla allt i en roman. Du går kan fortälla allt det du vill fortälla i en roman, så du vet ju att du kan skriva fler. Det är det som är så bra med en roman, att du tänker bara skriva en, du kan skriva många, du kan skriva fler. Och därför så känner jag att för mig så ligger ambitionen då väldigt i att bevisa något, enten för mig själv eller för någon andra, eller alltså att jag vill bevisa att detta går an. Det går an att putta dessa människor i denna situationen och skriva om det. Det går an att lage en sån denna typen av historia. Alla historierna må inte vara A4 lika på den och den måten. Så jag tror väldigt mycket handlar om att bevisa för mig själv att jag klarar att få det till. Det jag prövar då. Visst du förstår? Ja, jag förstår. Förstår ni också? Ja. Jag har glömt att säga en sak angående frågor. Det kommer att finnas tid för frågor. Så spara era frågor till slutet av föredraget. Ni kommer att få räcka upp handen och fråga saker. Och nu tappade jag tråden lite grann här. Budskap. Vi snakkar om ambitioner då. Ja, och det tänker jag att jag var på fest en gång. Och då mötte jag en främmed dame och så spurte hon, hvor god är du då? Hvor god författare är du? Så sa jag, är bäst. Och det kom så feil ut. Alltså det kom så förfärligt feil ut. Jag brukte hela den festen på att gå efter henne och si, ja, inte på den måten då. Alltså det föltes så otroligt, ja, hur god fattig är den bäst. Ja, alla fattar det. Ja, det var inte det men så där. Det var inte det jag menade, men jag tänker ju det då att när du håller på med någon, hvis ikke man tror då att du på ett tidspunkt i ett ölike lite nanosekund är bäst. I akkurat detta här du håller på med, det betyder inte att du är den största författaren i världen eller den största romanförfattaren i världen vad som helst, men akkurat detta här är
detta ögonblick här, denna setningen här, detta denna dagen jag hade idag, och jag satt och skrev och jag kände mig så fantastiskt god. Hvis ikke man har det då, så tror jag att man inte blir någon god författare heller. Så man ska vara ydmyk då och läsa och låta sig inspirera och se på andra författare och så vidare, men man må på en eller annan måte ha någon sånne snev av någon ögonblick då, och du tror att det du håller på med är helt fantastisk. Och så är det en anmälare som skriver att det inte var det. Men drit i det, men det ögonblicket, hvis ikke du för mig så driver sig väldigt mycket av den skrivprocessen, och jag sitter det att skriva, alltså det att levere första versionen av en roman, ingenting slår det. Nej, jag håller med verkligen. Och du bara vet, nu är jag igenom. Den känslan du har då, ingen pris, ingen bokstabel kan måla sig med det ögonblicket hvor du bara levererar den romanen och sätter punktum, och nu har jag skrivit den boken. Det är en fantastisk känsla. En anmälare, det är en recensent på svenska, eller hur? Någon som skriver en anmälning på norska, det är en recension på svenska. Heter den recent? En recensent. Recensent. Också ett jäkla ord, men okay. En recensent. Okay. Jag syns det skulle byta till nu vet jag inte vad jag säger längre. Jag skulle byta till anmälare. Ja, vi kan byta. Kan vi göra. Vi kan prata med, jag ska prata med svenska språknämnden om det imorgon. Kan jag göra det? Inte nu. Nu satt jag och tänkte just detta med skrivprocessen och alltså det här med att under vissa glödande ögonblick känna att man är bäst. Jag tror att, för det är en av de få drivkrafter man så att säga har, just den känslan när man känner att jag får ihop det här. Men i det ögonblicket, oavsett om man inte vill förmedla budskap, oavsett om man inte funderar på vem man skriver för, har man inte sin läsare på något vis med sig i de ögonblicken när man känner att man får ihop det så jäkla bra. För det måste ju på något vis finnas någon som ska ta emot. Eller? Hur tänker du? Jo, men det ögonblicket jag känner mig bäst, då vill jag helst vara för mig själv. Jag har inte behov för att man ska på en måte vara sammen då. Men som jag sa till dig, att de första, jag är inte en litterär person. Jag växte inte upp i en litterär familj hvor vi levde för böcker. Då min första bok blev antatt på Asker Forlag, så var jag hemma hos min far i Tønsberg. Og jeg hadde jo fortalt litt at jeg skrev og sånn, men da jeg fikk telefonen fra forlaget som sier vi antar boken din, så var jeg hjemme på besøk hos min far, og jeg blir jo kjempelykkelig og løper inn på kjøkkenet, ikke sant? Og jeg har jo lyst til å bare feire, og han sitter der og spiser sin middag da, og sitter og skjærer over noe, sin kjøttkaker eller noe, og så sier jeg til fatteren da, pappa, sier jeg skal gi ut bok, sier jeg til han. Så sitter han og skjærer, og sier han, ja, det er mange som gjør det. Så fortsatte han å spise. Så, hvor var jeg igjen? Jo, i utgangspunktet så tenker jeg at, at skrive, altså driven på en måte for meg, når jeg sitter og skriver, den ligger inni meg. Så har jeg masse glede av å snakke om det, og masse glede av å få det ut. Og jeg tror at til å begynne med, så ante jeg ikke hva jeg holdt på med. Og det er det som er så fantastisk når du begynner å skrive. Du får antatt en bok. Jeg hadde ikke gått og drømt. Jeg hadde ikke gått på forfatterlinja i norske universitet. Jeg bare plutselig skrev jeg bøker. Det var en helt fantastisk følelse. Og så ble jeg innhentet av den følelsen at det er mennesker som leser, og du blir stilt spørsmål, og du selger bøker og alt det der. Så skrev jeg noen veldig rare, konstige bøker, som jeg på en eller annen måte, akkurat som du vil riste alt sammen litt av det. Du vil riste av det, alle de menneskene som leser eller forholder seg til det. Det var altså litt en motstandshandling, altså at du ville jæklas litt med... Jeg tror kanskje det, at jeg ville gjøre... Jeg skal bare vise at jeg kan gjøre noe som er helt umulig på en måte. Og så har jeg forsonet meg da, med at noen leser, og selvfølgelig så er jeg jo kjempeglad for at noen leser. Jeg bryr meg jo kjempemye om at noen leser, og jeg blir jo kjempeskuffet hvis ingen leser, eller altså, jeg berøres jo utrolig mye av lesereaksjonen. Men, og leseren er der. Men det handler like mye for meg om å fortelle en historie, da. For deg selv i første hand, kanskje. Og på en måte, for deg selv. Og fortelle en historie som jeg synes det er interessant at folk ska få høre, men ikke nødvendigvis liksom at leseren sitter foran og blar samtidig med at jeg skriver, men jeg tenker at denne historien, på den måten jeg forteller den, er jo ganske, dette burde du jo fått med deg, liksom.
hvis du forstår, men den der leseren som sitter i sofaen og venter på at boken skal komme ned, den ser jeg ikke for meg så mye. Jeg ser det snarere som noen sorts, hva skal man si, det er som noe spøk eller noe, altså noen sorts gestalt som på något vis der også litt grann bekrefter at jeg er best just der, men jeg får også leve opp til at være best innenfor den her svevende gestalten som jeg forestiller meg som de som noen gang skal forstå hur jävla bra det var just där jag var bäst liksom. Men du skjuter alltså det, du skjuter det ifrån dig helt och hållet. Det imponerar mig. Jag är väldigt välsignad då, vad heter det på svensk? Ja, välsignad. Jag är välsignad med att jag är väldigt lite glad i att se mig själv utifrån. Alltså jag ser mig själv, jag har väldigt lite prestationsångest. Fordi jeg ikke helt klarer å se meg utenfra. Når jeg får sånne avhandlinger skrevet om mine bøker, det leser jeg aldri. Jeg lar meg intervjue og sånt til, på skole når elever gjør ulike arbeid og har vært masse ting, men jeg leser aldri det de skriver. Leser du det ikke for at du er ikke... Jeg vil ikke vite hva de har funnet ut. Det tar bort, for meg så er det en veldig glede av at ikke jeg vet hvem jeg er når jeg sitter og skriver. At ikke jeg er selvbevisst. Åh, nå er det forfatteren som setter seg ned bak sin datamaskin. Nå skjer det store ting. Åh, for meg er det helt... jeg vil ikke se det. Der sier du noe veldig viktig, tror jeg. At skilje på den offentlige person som man kan være imellanåt, og at skilje på den man er når man skriver. Som er alt som måste vara totalt offentlig. Alle andre skal... ge fan i och bry sig om medan jag skriver, så kan jag känna. Och sen när det börjar bli färdigt så börjar jag fundera på, alltså, går detta fram? Går det att få ihop det här? Och jag har tänkt på, jag har två lägen i skrivprocessen som jag tycker är helt underbara. Och det första är i början, och det sa du förut också, att du tycker att det är väldigt härligt. När allt kan hända, jag har skapat någon sorts värld, jag har några karaktärer som befolkar den och jag har en känsla som jag vill åt, men jag vet ingenting om vart det ska barka. Och sen när man har skrivit ganska länge, och det tycker jag är det här trevadet som kommer efter den första goa fasen, det är ganska jobbigt, det är slitsamt, man tvivlar rätt mycket på, blir det här något, får jag ihop detta? Och sen kommer det ett läge när man ser att ja, jag får ihop det, jag vet fasen vad det blir, men jag får ihop det på något sätt, jag knyter ihop de här konstiga trådarna som jag har lagt ut. Och sen är det slutfasen som är helt fruktansvärd, när man bara känner att jag orkar inte. Det är som de sista 100 meterna i ett maratonlopp. Har du sådana faser där du känner väldigt olika känslor? Mitt spörsmål till dig är ju, hur många gånger skriver du din bok? Hur många versioner har du av din roman? Alltså pojkar, hur många gånger må du skrive den om før den er ferdig? Det er veldig stor skillnad. Den første boken jeg skrev, den skrev jeg på i 10 år. Så den skrev jeg vet ikke hvor mange versioner jeg skrev den i. Pojkarna skrev jeg veldig fort. Så den skrev jeg möjligen i 3 versioner. Og det tyckte jeg var veldig snabbt for min del, eftersom jeg var van ved å jobbe veldig långsamt. Hvor mange versioner skriver du av dine bøker? Jeg tror det er litt på den samme måten, men jeg sliter med å komme under 5-6. Fortsatt. Jeg skulle veldig gjerne ønske at det var annerledes da. At jeg tenkte mer og skrev mindre. Det er mitt sånn mantra da. Tenk mer og skriv mindre. Men så synes jeg det er så kul da, å skrive. Nå kan vi si kul. Det er så kul å skrive. Ja, det er så herlig. Det er så rolig å skrive. Ja, det er så rolig. Det er så rolig å skrive at jeg klarer ikke å holde meg. Jeg klarer ikke å stoppe. Så jeg skriver heller flere ganger og skriver om og skriver mer. Enn at jeg sitter og tenker på kafé og hva jeg skal skrive om. Jeg tester ut ting hele tiden når jeg skriver og skriver og skriver. Men det er interessant. Hvorfor ønsker du at du skal tenke mer og skrive mindre? Kjenner du at det blir mer effektivt, eller hva? Ja, jeg skulle ønske jeg var mer effektiv. Jeg skulle ønske at jeg kunne skrive 3 versjoner av en bok. Og ikke 7. Jag tror att den fantastiska stämning och den laddning som finns i dina böcker som gör att man sträckläser dem. Jag sträckläser dem allihopa. Jag tror att den beror ganska mycket av att du sitter och skriver och skriver. Så snälla, bli inte mer effektiv, säger jag. Jag får en känsla av att det är viktigt. Alltså, för du pratar om den där undersökningen som du gör medan du skriver. Den borde ju du bli av med om du tänker för mycket istället. Ja. Gör inte det. Det känns läskigt. Jag vill prata helt kort om
någonting som är som jag funderar väldigt mycket på. Vi har pratat väldigt mycket om läsarna nu, och så sa du någonting väldigt intressant förut som handlar om att skriva för unga eller att skriva för vuxna, eller om man skiter vilket och skriver för allihopa. Men din förläggare hade sagt någonting väldigt intressant när du, om jag förstår det rätt, försökte skriva för vuxna. Och då sa hon att du måste skriva enklare för vuxna än när du skriver för unga. Oerhört intressant. Vad var det som, vad tänker du kring det? Vad tänker du kring det här med målgrupp? Nej, alltså, jag vet ju inte helt hur det är i Sverige, men i Norge så har vi ju, för vi har Jostein Gaarder, vi har Erlend Loe, vi har flera författare som krysser de gränserna hela tiden mellan ungdom och vuxen, och det har varit väldigt bra för alla oss som är författare i Norge egentligen, och för alla läsare definitivt. Det gör att det har varit en genre, vad ska jag säga, en genre blandning då, och det har varit en accept att man skifter genre hela tiden. Så sånt sett så har den tingen har ligget där då. Men jag tror ju att väldigt många har lust att skriva för vuxna för de ska komma ett hack upp. Jag tror att väldigt många känner att väldigt många känner att du skriver för ungdom så är du vuxen, och det gör att du får anerkännelse från ungdomen, men du får inte anerkännelse från många vuxna. Alltså det är en fråga om erkännande. Ja, man får inte erkännandet från de vuxna läsarna. Nej, du får inte erkännelse av de som du är på din ålder, för att de säger, ja, många kommer till mig och säger, åh, barna mina har läst böckerna din, eller min niese har läst böckerna sån och sån, men du, jag har inte gjort det, sant? Och det är ju jävligt irriterande. Du har lyst att säga, ja, men varför kan inte du läsa det liksom? Och det tror jag gör att många som skriver för ungdom och som skriver för barn føler av och till, och speciellt ungdom, för de böckerna läser ju inte vuxna. Barneböcker, de läser ju vuxna, för de läser ju för barn. Så de kan ju komma och säga att den barneboken var ju fantastisk, den har jag läst för barna mina nu i 10 år liksom. Men ungdom, då är du helt i vakuum, då är du i mitten. Och det tror jag gör att väldigt många har lyst att skriva för vuxna, för att på måte få anerkännelse också från de vuxna. Och det tror jag gör att man tänker att man ska göra något mer avancerat. Man tänker att man ska göra något som är större. Man tänker att det måste på måte vara bättre än det du ska bli en bättre författare. Och därför så sa min förläggare till mig, tänk att du ska skriva lite enklare när du skriver för för vuxna än för ungdom. Ungdom accepterar att det är lite sån och sån. Vuxna måste ha en mycket mer enkel historia. Jag gjorde inte det. Nej, det förstår jag, för det skulle vara en väldigt, det blir ju ingen utmaning i det. Alltså det är, för att känner du som jag att, alltså att nej, det har du redan svarat på visserligen, att varje bok är ett nytt experiment, men känner du också liksom att du börjar på noll varje gång, eller känner du att du har med dig en massa skrivträning, om man säger, eller ja, känner du dig vilsen varje gång du börjar på en ny bok? Nej, men jag känner mig inte flink liksom, sån detta kan jag. Samtidigt så känner jag att du har en viss erfaring i processen. Du har en viss erfaring med hur texten kommer fram, och du har ju lite mer erfaring nu än i begynnelsen. Så sånt sett så tänker jag att jag går ju kanske från att skriva 12 versioner till att skriva 7 versioner då. Så lite lär jag ju på en måte underveis då. Visst det var svar? Ja, och så tänker jag, men skulle du, för jag tänker mig att jag skulle sluta skriva den dag jag känner att nu kan jag det här. Ja, och det tror jag är väldigt riktigt, att, och det, vi läser ju, det är ju pallar av såna böcker med mätte författare som skriver bara det samma om en och om en och om en, som är mätte, de är inte sultna på något. Det går till, de är sultna på mer pengar kanske, jag vet inte, men det är massa böcker du läser där du tänker att disse skriver gott, men de forskar inte något, de prövar inte ut någonting, de testar inte ut något som helst. De prövar inte, de är inte modiga på något som helst måte. Och det syns jag är lite tråkigt. Och sånt så tänker jag att i det ögonblicket sitter, detta kan jag skriva någon böcker om det och skriva som detta kan jag så gott. Det är väl enig med dig att det tror jag inte ville föles tillfredsställande. Då är det dags att byta jobb kanske. Ja, eller på måte tänka att det är ju, alltså för all del, det är ju massa människor som skriver ting som folk läser massa, eller folk köper, eller folk, de vill ha det samma. Och jag har ju inte nå, tänker, hvis de är lyckliga med det så må de ju bara göra det. Så jag säger ju inte att de måste sluta med jobben sin, men för mig så innebär det att skriva bok en viss risiko då. Det innebär att ta en risk på ett eller annat nivå. Och det kan vara på 1000 olika, tänker jag, vara alla risker samtidigt, men en annan risk i det projektet tror jag är väldigt nödvändig för mig för att jag ska få tändning då.
Jag funderar på om du kan bli min mentor. Jag känner att jag lär mig saker varenda sekund här just nu. Jätteroligt är det. Jag vet inte om ni vet vad klockan är, men klockan är alltså 5:05. Så det är bara 5 minuter kvar innan vi inte får vara rockstjärnor på den här coola scenen längre. Så jag har sparat en fråga som är jättedum, som jag kanske får ställa sen. Men innan jag eventuellt ställer den så vill jag höra om ni har några frågor. Så ska jag springa runt som en sån här talkshowledare med min mikrofon i så fall. Är det någon som har någon fråga, någon fundering? Vi har glömt att läsa, men då använder de 5 sista minuterna till det. Det är perfekt. Vill du läsa för oss, Harald? Vi må läsa lite, för att dere har för allt för lite av det norska språk. Ikke sant? Vi nordmän, vi suger till oss det svenska språk, fan vi älskar det. När jag öppnar en av mina böcker på svensk så känner jag att jag har kommit på ett nytt nivå. För det är bara, vi är vuxna upp på något med svensk som en del av vår kultursfär. Vi älskar det svenska, all musik och film och alla de tingene. Vi nordmän har väldigt starkt förhåll till det. Och dessvärre folken så är det inte gensidigt, har en känsla. Sån är det. Men därför så det att höra, nu har ni hört väldigt mycket norsk prat av mig då, så sånt sett så kan det hända att det är lite lei. Men lite norsk ljud är ju, vi måste avsluta med det. Jag blev lite usikker vad jag skulle läsa, men... Har du inte bestämt dig för någonting? Nej. Då får du göra det nu. Det blir ett stycke ur den senaste boken. Åtminstone den senaste som är översatt då. Den som heter Ska bara dö först på svenska. Och då frågar jag, har den släppts än eller kommer den att släppas? Den släpps den idag. Perfekt. Titta där. Premiär. Jag ska läsa... Fra Skal bare dø først. Det er jo det den egentlig heter. Det var litt gøy. Og jeg skal lese en bitteliten bit fra begynnelsen av boka. Dette er da 5 karakterer som alle skal rekke T-banen. Og alle er for sene til T-banen. Så er historien om de 5. Jeg skal bare lese. Jeg skal ikke lese mye. Men jeg skal lese ganske fort, sånn som jeg pleier å lese. Sånn at dere får en ordentlig innføring i... snabbnorsk kurs. Så jeg skal ikke lese sånn sakte tilrettelagt, siden dere ikke er vant til dette her. Jeg skal lese sånn som jeg pleier, men jeg skal ikke lese så lenge da. Skjerpa løper, han er god til å løpe, jævlig god. Det er noe som bare har ligget der hele tiden i beina hans. Når mora ber han stoppe foten som går som en dobbelt basstrommepedal under bordet, skjønner han ingenting. Det er ikke rastløshet, det er ikke stress. Moren hans er så redd for stress. Det er løpinga som bare sitter der. Det er løpinga som han redda han så mange ganger. Han kan løpe fra alt. Og hadde han giddig, kunne han vist lærerne det. Men Skjerpa gidder ikke. For hadde Mr. Perfect, gymlæreren med pulsklokke og Yankees caps, sett det røkket Skjerpa har, hadde nok Mr. Perfect følt at han hadde oppdaget noe. Da hadde Mr. Perfect blitt oppglødd og kanskje prøvd å ringe til en klubb og hørt om de kunne tatt imot Skjerpa, fått han inn på løpelaget. Da hadde Mr. Perfect følt at livet var verdt å leve, at lærergjerningen var meningsfull. Og det vil ikke Skjerpa. Skjerpa er god til å løpe, og Skjerpa er god til å levere. Men han holder det for seg selv. For å levere er ikke noe man bare kan, sånn som med løping. Det er noe man må lære seg, noe man må fatte. Sakta hele kroppen hans tilpasset seg jobben. Skjerpa er tynn, ganske lang og har litt stankelbeinaktige bevegelser. Så folk ser på han sånn som de ser på et stankelbein. Ikke særlig interessant, men ikke spesielt farlig heller. Ikke som med edderkopper, biller eller veps. Stankelbein bare er der, du bryr deg ikke, du vifter dem vekk. Skjerpa har ganske god øvelse i akkurat det, å bli viftet vekk og ikke bli sett. Han får med seg alt det som skjer rundt omkring, uten at noen ser ham. Noen ganger har han bare headsetet på uten lyd, noen ganger later han som om han leser noe. Han prøver å gli inn i mengden, aldri skille seg ut, men heller ikke være mistenkelig grå. Litt kamelonaktig. Han liker å være nesten umerkelig, men samtidig vite at han er farlig. Det er digg. Takk så mye. En applåd på det.
Jag måste säga helt kort, jag har ju då bara läst den svenska översättningen och jag tycker att det har överförts fantastiskt bra, den här flämtande känslan som finns. För det finns en känsla av språngmarsch, tycker jag, i språket, i hela den ska bara dö först. Det är en stress som finns i språket. En tung snabb andhämtning, en staccato-känsla som jag upplevde väldigt starkt nu när du läste. Och den får man med sig oerhört fint även i den svenska översättningen, tycker jag. Så en eloge till denna översättning. Ebba,